kunde dra igång den så. Ja, jag gjorde det. Kan man inte hur det sen. Jag kommer vara lite sådär på alla fall, men det var inte de tänkte på. Så är min hand på öppen. Där. Super. Ja. De skickar den snabbt till mig, den länken. Hur gör vi? Hur hittar jag länken på den? Där, plocka ner. Där, delnings. Dela med sitt. Skicka till här. Vi kan inte med mig. Och sen så. Vi kan dela med mig. Ja, för.
välkomna och önskar alla stänger kontrollera en gång till. Jag sitter av mobiltelefoner mot Facebook eller Twitter eller något sånt under själva visen. Fotografering är okej när gruppen vänder sig om. Efter visen så kommer vi att chansa att gratulera gruppparet här utanför. Det kommer också att bjudas på lite mindre i tiden så att man kan prata med gäster och med gruppparet. De som endast kommer vara med på visen får gärna då passa på att gratulera för att vi inte måste vara här från klockan 16. Då kommer det vara en ny visen så att de gäster också har möjlighet. Så inbjudna gäster kommer också att möjliggöra för att gratulera brudparet på plats på festen sen. Exakt. Inbjudna gäster, det är två siffror. Och hittar man inte dit så kan man kolla på brudparets webbsida. Det finns en registrering på den här sidan. Och ha, och nej, som heter det, midsommarprogram.se. Och är det så att man inte har en smartphone eller annan teknik som man kan kontrollera det där, så kan man fråga brudens föräldrar som testar en roll på väg hit om vägen stiger. Så vi ska lyssna på klockorna som ringer och så en gång varmt välkomna. Thank you.
där cyklar så kom världen och så kom alla gästerna, släkt och vänner, och så kom du. Men nu är vi här för att i Faderns och Sonens och Helige Ande få vara med när Jonas och Miriam vigs till äkta varandra i äktenskap. Fantastiskt, vilken stor dag. Midsommarafton. Det är lite romantik i luften, inte så lite heller. Och Gud är här i moment, så vi ber tillsammans. Herre, vi tackar dig för den här dagen. Tack för den här gudstjänsten. Tack för Jonas och Miriam som ska få vara vigas tillsammans idag i en äktenskapsförbund. Tack för att vi får vara med, tack för att du får vara delaktig här. Tack för att du har skapat man och kvinna för att vara dig lika här. Vi prisar dig. Vi ber om din besignelse över den här stunden vi har tillsammans i Jesu namn. Ska jag sjunga en sån tillsammans? 702. Finns det inte bättre?
Kärleken är tålig och mild. Kärleken avundas inte. Den skryter inte. Den är inte uppblåst. Den uppför sig inte illa. Den söker inte sitt. Den brusar inte upp. Den tillräknar inte det onda. Den gläder sig inte över orättfärdigheten. Den har sin glädje i sanningen. Den fördrar allting. Den tror allting. Den hoppas allting. Den uthärdar allting. Kärleken upphör aldrig. Och det är kärleken som är grunden för förmodet. Och äktenskapet kommer hela tiden ge ut av den kärlek som man har fått. Man får ut av kärlek och man får ge respekt. Och under årens lopp så bygger det en djup och en stark relation tillsammans. Så kärlek och respekt är nyckelorden. Så Jonas, älskar Miriam som du älskar dig själv. Och Miriam, respektera Jonas, din man. Som sagt, äktenskapet är ett förbund som har sin grund i kärlek. Det är som ett avtal eller ett kontrakt, det låter tråkigt. Men någonstans är det idag som ni ger löften till varandra. Och de är inte bara något man säger att det är fint, utan det är faktiskt något som lovar varandra att på det sättet få bli varandras förbundspartner. Att stötta varandra, backa upp varandra, tänka gott om varandra, tro gott om varandra, hjälpa varandra i olika skeden. Stötta varandra med språk, förlåta varandra. Jag ska läsa vad Jesus säger om äktenskapet. Han säger till Matteus 19. Att skaparen gjorde dem från början till man och kvinna. Och sa, därför ska en man lämna sin far och sin mor och hålla sig till sin hustru. Och de två ska vara ett kött. Så är det inte längre två, utan ett kött. Vad Gud har fogat samman ska människan inte skilja åt. Och eftersom det står här att det Gud har fogat samman, så är det faktiskt något som sker idag när ni ger era löften och varandra samman. Men Gud fogar er samman. Så ni kan lida det enheten som är äktenskapet. Det kan skeras strax. Jag tror att du får fundera på det. När ni ska ge löften av det. Ni har stor fundera på att det är vårt tecken. I Kolosserbrevet 3:13-17 står det så här. Ha fördrag med varandra och förlåt varandra om någon har något att förebrå en annan. Så som Herren har förlåtit er, ska ni förlåta varandra. Över allt detta ska ni klä er i kärleken som binder samman med fullkomlighet. Man kan alltså klä sig i kärleken, men då kan man välja att jag vill leva i kärleken. Vad är det att klä sig i kärleken då? Och det är att man lyssnar, att man spenderar tid, att man ger presenter, att man kelar, att man talar med varandra, att man förlåter den andra när man har gjort något fel och att man ber om förlåtelse när man själv har sårat eller klantat till. Så den här relationen som ni ser framför er nu, som på ett nytt tag när ni får flytta samman och skapa ett hem, så kan det här bli en fristad för många människor. Där människor kan komma och få del av den kärleken och det som ni har fått tillsammans. Där kanske ni får uppfostra barn och där kan man få mycket välsignelse. Vi ber för oss våra bilder. Kära himmelske far, underbar är dina verk, kärlekens Gud. Underbart har du skapat oss som kvinna och man. Nu kommer vi samman för att se det under som din andes kärlek kraft kommer att verka i Jonas och Miriams liv. Vi lovar att prisa dig för den heliga andes kraft i våra liv. Det är han som förenar oss med dig och med varandra. Vi tackar dig för det. I Jesu mäktiga namn. Amen. Nu kan du få ditt svar. Vi har kommit till frågorna och då får vi ställa oss upp. Nu börjar jag fråga dig Jonas. Inför Gud och denna församling frågar dig Jonas Anders Bergström.
Vill du ta emot Anna Miriam Johansson som din hustru och leva tillsammans med henne som make och vän? Vill du älska henne, respektera henne som din jämlike, dela glädje och sorg, medgång och motgång och vara henne trogen till livets slut? Ja. Miriam, jag frågar dig. Inför Gud och församling frågar dig Anna Miriam Johansson. Vill du ta emot Jonas Anders Bergström som din man och leva tillsammans med honom som make och vän? Vill du älska honom, respektera honom som din jämlike, dela med honom glädje och sorg, medgång och motgång och vara honom trogen till livets slut? Ja. Herre, kärlekens Gud, välsigna Jonas och Miriam med deras äktenskap. Låt dessa ringar för dem vara tecknet på deras löften om kärlek och trohet. I Jesu namn. Tänk på honom. Och hålla dem och ge varandra löften. Jonas, du får börja med ge ditt löfte till mig. Miriam Johansson. Miriam Johansson. Jag älskar dig. Jag älskar dig. Jag tar emot dig som en gåva från Gud. Jag tar emot dig som en gåva från Gud. Jag vill dela glädje och sorg med dig. Jag vill dela glädje och sorg med dig. Och vara dig trogen till livets slut. Och vara dig trogen till livets slut. Som ett tecken på vårt äktenskap ger jag dig denna ring. Som ett tecken på vårt äktenskap ger jag dig denna ring. Och Miriam, och du ger dina löften till Jonas. Jonas Bergström. Jonas Bergström. Jag älskar dig. Jag tar emot dig som en gåva från Gud. Jag tar emot dig. Jag vill dela glädje och sorg med dig. Jag vill dela glädje och vara dig trogen till livets slut. Och vara dig. Som ett tecken på vårt äktenskap. Som ett tecken på vårt äktenskap. Tar jag emot denna ring. Ni har nu ingått äktenskap med varandra och bekräftat denna Gud och denna församling. Ni är nu man och hustru. Gud var med er nu och för alltid. Right to you, God.
darling, when you tell the world you're mine. Thank you.
får från himlen och vår styrka i ens äktenskap. Vi tror sig att fröjden är en särskilt och jag ber ut det över deras äktenskap. Att glädjen i dig här strål deras styrka och också att smitta av sig som en glädje som bär genom allt. Herre, vi är så oerhört tacksamma för de människor du har skapat, Jonas och Miljon. Tack dig också att de har fått rota sig i dig, tro på dig. Att det där de finner sin styrka och sitt hopp här. Och vi vet här att det är ingen slump att de står här idag och gifter sig med varandra. Så att du har en tanke med att just de förenas idag. Delvis att de ska få blomma ut de gåvor som hjälper varandra att hitta de gåvor som du har lagt ner. Men också det du har tänkt för dem gemensamt här. Tack dig far för alla de människor som Jonas och Miriam kommer att få omsluta med sin kärlek och med sin värme. Tack dig för alla de människor som kommer att få finna tröst hemma hos Miriam och Jonas i de åren som kommer framöver. Tack dig Fader för att du hjälper dem att komplettera varandra och styrka varandra i detta här. Vi är så oerhört tacksamma för dem. Vi tackar dig för det hem som du skapade i varje gång på Miriam och Jonas. Jag tackar dig för att man inte bara funnit varandra utan också dig här. Tack för att du är den tredje tråden i den här tre synande tråden. Och jag tackar dig för att det är du som är deras styrka. Tack Jesus. Jag tackar dig här för att Miriam och Jonas kommer göra skillnad här. Inte genom sig själva utan genom dig och din kraft här. Där de går fram här, där de går fram här. Tackar dig för dig Jesus. Det sena av mig här. Vi ber om all välsignelse. Tack för den här dagen. Tack för dagar som vi framöver. Vi ber om skydd, vi ber om hälsa, vi ber om styrka. Prisa och lov dig. Så förenas vi tillsammans i Faderns ord. Fader vår som är i himlen, helgat vare ditt namn. Tillkommer ditt rike, ske din vilja. Så som i himlen, så på jorden. Vårt dagliga bröd, ge oss idag. Och förlåt oss våra skulder, så som vi förlåta den oss skyldiga är. Och inled oss inte i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, och makten och härligheten i evighet. Tack för att ni var med fram och bak. Tack för att ni var med bak. Jag sjunger en låt som är tillsammans. Och bara att glömma att Herren är vår starkhet.
gemensamt. Men det får en starkhet, det blir min starkhet. Vi som känner ut sången med brottet och min starkhet. Det här blir lite extra för helt bra. Om man får finna det. Så är det inte vi. Ja, grattis för att säga det. Jag tror det först ut på plan och gratulera er. Det här är väldigt roligt. Tycker jag känner det som jag var lite så. Stockholmskillen som Gud skickade rullar och träffas. Bullhjälpan var läxan. Tänk så det kan bli. För några år sedan gick jag in i lärarhögskolan i församlingen och jag frågade om det började i år. Vi satt och träffades här och sist. Och de sa nej, jag sa att de kikade på varandra för läge. Ja, så är det. Och nu är vi här och är jätteglad att få med tillsammans. Ni är ett väldigt bra komplement till varandra. I sången förut så sjöng jag God was to describe you where we begin. Jag tänker lite grann beskrivet. Man tänker på varandra så här. Men jag ska beskriva det. Jag tänker på Jonas. Du är väldigt lugn. Du är lite finurlig också. Du är sån här som verkligen skapar ett förtroende hos människor som är runt dig. Ditt namn, tänk på det, det betyder faktiskt duva. Visst är det att du har skrivit duva? Ja, visst är det. Men det finns ju någonting med duva som är lite känslig sådär, som ändå står för en hel ande, står för närvaro. Men som också är så lite känslig. Men står för att det är väldigt fint och genuint. Jag tänker på Miriam, som jag kommer från, som är en sån här påhittig tjej. Busig, eller? Ja, det här var faktiskt vad ni kan beskriva varandra som ni är så fina. Du är ju du är lite eldfängd sådär. Vi ser saker som är och du är inte rädd för att ta in. Du har mött tuffa tider i livet och du är liksom inte som en sån där foj som böjer möjligheten som hoppar upp igen. Det finns en väldigt tåga i det. Och vilken komplement ni är till varandra i de här två sidorna. Och där får ni ge varandra och komplettera varandra och styrka varandra i det. Ni är ju som pastor eller minister. Det är klart att han är. Det kanske inte är profetiskt. Men fick jag ut om det. Ni har så mycket gott, så jag tror att era hem som en vecka är familjen som har haft ett hem och många kan få hjälp och stöd. Jag skulle vilja säga en sak till. Jag måste prata om mina bilodlingar. Alla som känner mig det, för att jag ska inte lyssna på er med bilodling. Jag tycker det är spännande. Och då är det så här, för att när man gör honung, då tappar man den honungen med bilodlingarna. Man får en söt och liksom rinnande honung som är väldigt, väldigt god. Men om man bara ställer den så här i munnen och låter den stå där, efter ett tag så blir den sockrig och liksom knastertorr och sådär. Men det man gör med honom för att få den så här fin, det är att när man har hällt ut den här goda, välsmakade, doftande honom, så måste man hålla på att röra om i den flera dagar. Svetten rinner, man får blåsa på handen för att röra i munnen. Det är lite jobbigt va? Och så får man hålla på att röra. När jag stod och rörde min hår i morse, du kan köpa burkar. Men när jag står och rör min våning också, så tänkte jag såhär, men det är precis så här det är. Alltså nu är ni så kära så det bara syns utanpå, det syns överallt, det syns på långt avstånd. Men det är så här att om man inte börjar jobba med den här kärleken så blir det snart lite knastrigt och så lite torrt sådär. Utan man behöver hålla på och röra sig. Så nu är de här olika ingredienserna ni har fått. Ni har vänner, ni har familj, ni har församling, ni har bibel, ni har relationer till varandra. Och kolla på att vara det här och skapa något som blir rent och mjukt och som håller för många år. Jag tror att det här är min värld att ta med sig. Så gör man god vård. Hur gör man ett gott egenskap? Jag tror man får röra om vissa saker. Lite jobbigt, det är lite svårt. Man måste ta tag i saker. Håller jag på, då får man det här lena, härliga, lite blåsigt på fingrarna,
lite snett. Men det är underbart att få bygga en relation tillsammans som har du under många år. Vi får förlåta och stötta och hjälpa varandra. Ni har mycket människor runt er här, familj, era vänner, som är till för att stötta. Vi ska snart få vänner och då kommer vi att se dem. Jag tänker, titta på dem som sitter här. Vi kan nästan alltid sätta dem. Titta på dem som sitter här. Det här är de som tycker om er, som vill hjälpa er, som står tillsammans med er. Det är fantastiskt. Vilken styrka, vilken resurs. Så vi bara lycka oss med er och välsigna er och era vandring redan med. Så vi gör det bara med avslut och vi har en sån sittelse över er och över den som har kommit hit den här visen idag. Herren välsigne dig och vare dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig sin frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Vi får dig vänta. Thank you.
Hallå, vad är det? Nej, vad är det här? Den har avbrutit. Nej, vad är det här? Fiasko! Skojar du? Jo då, jag tror det. Men det ser ut som att jag börjat om 5 minuter. Kanske en timme max. Men jag är naturlig. Du... Här har vi medgänget. Det här är ju bara... Jag vet inte om man kommer till den här. Var det live?